Ja, 6-0 på Skottland. Två mål ifrån Pauline Hammarlund. Hur kände du i andra? Det kändes bra. Jag kände att det var spelsugen och det var skönt att få komma in och trycka dit dem. Vilket mål är du mest nöjd med? Det är kanske det första. Då. Jag har sagt att jag ska skjuta mer, så att det var skönt att få sätta ett långskott. Annars var Rolf rätt ledig i mitten. Jaha, äsch. Det är ditt målsnitt. 3 mål på 3 matcher. Det är hyfsat. Mm, jo, det är helt okej. Lisa Dahlqvist avslöjade för oss att sista 5 minuterna i första halvlek, då kom det direktiv från bänken upp och forcera. Hur upplevde du det direktivet? För du var ju på bänken då. Och är det någonting ni har lärt er under veckan eller? Ja, vi har övat lite på det under veckan. Det är kanske mest inför OS-kvalet om det skulle vara så att vi hamnar i situationer i matchen där vi behöver forcera. Och det var ett jättebra tillfälle att få öva på det i en sån här träningsmatch. Så att vi hade sagt att sista 5 i första så skulle vi träna på det. Och det fick en ganska bra utdelning. Hur känns det nu då inför Norge, Schweiz och Holland? Spännande. Det blir en riktig utmaning. Det är 3 riktigt bra nationer. Men kan vi fortsätta på den här vägen så ska det nog gå vägen.